you up with some breakfast in bed. I'll bring you coffee. Hej hej, idag tänkte jag att jag skulle spela in en av mina favoritvideos som ni kanske vet om ni har följt min kanal ett tag. För jag älskar Ullared. Och jag var där med min farmor i förrgår och min lillebror då. Och det var så himla kul. Så jag tänkte visa er vad det är jag köpt. Jag har två hela påsar som ni ser här och de är proppfulla båda två. Och i den ena påsen är det saker som bara jag har köpt. Och i den andra så är det två grejer pappa har köpt. Och sen, vad är det, tre eller fyra grejer som jag fått av min farmor. Så ja, jag tycker vi sätter igång. Först tänkte jag att jag skulle visa en grej som inte fick plats i påsarna. För då skulle den gå sönder. Och jag köpte en liten kaktus som jag tyckte var superfin. Ser ut så här. Så jag tänkte att jag skulle ha hos pappa. Och den här kostade 45 kronor och jag är jättenöjd. Jag tycker den var superfin. Och sen kan vi hoppa över till påsen med grejer som jag har fått. Och då kan vi börja med det jag fick av min farmor. Det var först ett sånt här drapålakan i en sån här väldigt fin... Jag vet inte vad det är för sorts rosa, lite såhär mauvig, gammelrosa typ. Superfin tycker jag. Och eftersom jag fått det här så vet jag inte riktigt vad det kostar. Sen fick jag även två likadana kuddfodral till mina prydnadskuddar i sängen hemma hos pappa. Så jag tror det kommer bli superfint, för det är samma färg som lakanet. Så det tror jag kommer bli jättebra. Och sen det sista jag fick av min farmor var det här bäddsättet i lin och bomull, och det är samma sån här rosa färg, så jag tycker det är jättefin. Ja, jag tycker det här var superfin och jag är jättenöjd med den. Så farmor, om du ser det här, tack så jättemycket. Och sen på sportlovet nästa år så ska vi åka till Italien och åka skidor, och jag är så himla taggad på det. Och innan så har jag alltid liksom fått låna skidkläder och sånt där av andra människor i familjen, och jag har aldrig riktigt haft ett eget par med skidkläder, så jag har verkligen velat ha. Och när jag var där sittade jag ett par som jag tyckte var så himla fina. Och det är en sån här superduperfin blå färg, för jag älskar ju blått. Alla färger är blått, men den här tycker jag är så himla fin. Så det är bara ett par blåa, ja, blåa byxor som ser ut så här. Satt jättebra på och de var jättesköna. Och de här byxorna kostade 229 kronor. Var det även en likadan jacka i samma färg också. Den här som hörde till, och jag tyckte den var också superfin. Och det här är märket för er som undrar. Och jag tyckte den var superfin och satt också jättebra. Så ja, jag kommer synas i skidbacken, så det är jättebra. Och jackan kostade 449 kronor. Sen tycker jag att vi kan hoppa in i den här andra påsen. Den är så tung så jag kan knappt bära den. Men det här är allt som jag har köpt då. Så ja, jag tycker bara att vi börjar sätta igång och dra ut saker. Först jag köpte var det här nagellackssättet från Ciate. Och alltså, jag tycker det är så himla fint. Det är jättemånga superfina nagellack, och deras nagellack är ju så himla bra. I en liten fin snöglob tyckte jag var jättegullig. Och den här kostade 199 kronor. Om ni såg min förra Ullared-haul så såg ni att jag köpte såna här lösnaglar. Och jag tyckte det var jätteroligt att hålla på med det. Även om jag inte använt det jättemånga gånger så tyckte jag det var väldigt kul. Så jag köpte de två andra modellerna också. Så det är först den här långa naglar och sen short square heter de här. Och det är 100 naglar i varje och de kostar 49 kronor styck. Så det tycker jag är jättebra faktiskt. Och sen så hittade jag en grej som jag hade sett en video på Facebook. Och jag vill ha dem ända sedan jag såg den videon. Och det är från Real Techniques och det är deras eyebrow set. Ser ut så här, och... jag tycker de ser jättefina ut. Och så man får alltså tre borstar och två pincetter. Och ja, jag tycker det här verkar jättebra, det här sättet. För jag älskar Real Techniques borstar, så jag är supernöjd med den här. Och den kostade, jag tror det var 229 eller någonting. Sen var vi nere på djuravdelningen. Och jag har ju en liten hund som ni kanske vet. Ni har säkert sett den flera gånger, Fox heter hon. Och de hade en sån här pytteliten tomtedräkt. Och jag tyckte den var så himla gullig. För hon fryser ju superduper lätt. Hon har redan börjat frysa liksom, och det är inte ens vinter. Det är bara höst. Och den här var så himla gullig, så jag tänkte att hon kunde ha den på julafton. Ja, så det är i alla fall en liten tomteluva och en liten tomtedräkt. Och så står det Merry Christmas här bak. Så himla gullig, och den satt jättebra på henne faktiskt. Och den här kostade 69 kronor. Sen köpte jag även tre sådana här blockljus. För jag har en plan till min julkalender i år. Och då behöver jag ljus, så jag tänkte att jag köper de här, och de kostade 39 kronor. Sen köpte jag ett tvåpack med raklödder från Satin Care från Gillette, och det här kostade 44 kronor. Och det tycker jag är jättebra för två stycken. För
Ja, de här är jättebra. Sen köpte jag en filt som jag tyckte var så himla fin. Så jag tänkte att jag skulle ha till de här rosa sängkläderna. Tror jag kommer superfint. Och det är då en gråvit filt från Star Collection. Tror jag märket. Så här och så är lite fransar och sånt här nere. Och ja, jag tyckte den var jättegullig och den här kostade 49 kronor. Sen köpte jag en träningstopp som ser ut så här. Och det är ett träningslinne som är så här jättepösigt och sitter superfint tycker jag. Så det här köpte jag. Och ja, jag gillade det jättemycket. Och det här kostade 99 kronor. Sen köpte jag en träningst-shirt som ser ut så här. Jag tycker den är så himla fin. Jag älskar verkligen den här lite rubinröda färgen typ som ni ser väggen här bak och tröjan på mig. Ungefär samma färg och jag älskar verkligen den här. Och den satt väldigt skönt tycker jag. För jag gillar när träningsgrejen är lite pösig och liksom ja, fladdrar. Det tycker jag är jätteskönt. Och den här tröjan kostade 99 kronor också. Sen köpte jag ett par matchande träningsbyxor till den här toppen. Och de ser ut så här. Jag tycker de är så jävla fina. Så de är vinröda här uppe. Ljusgrå här och sen mörkgrått på benen. Jag tycker de var så himla fina. Och de här kostade 99 kronor och det tycker jag är jättebra. Sen så köpte jag en grå stickad turtleneck. För alltså jag älskar turtleneck som ni kanske ser så har jag nu. Och jag verkligen älskar det. Och den här tyckte jag var jättefin och den var supermjuk och den satt så himla fin tycker jag. Så den här köpte jag och den kostade 139 kronor. Sen köpte jag en sån här mössa och jag har aldrig haft en sån här pälsbåtsmössa. För jag har aldrig varit riktigt så här superin i dem. Men jag tyckte den här var jättegullig. Och jag tyckte det är en bra mössa att ta på typ landet eller någonting. Och den är marinblå. Alltså jag älskar blått som jag sa förut. Och jag tänkte den här kunde vara jättebra att ha när jag är i Italien och åker skidor. Typ under afterski och sånt där. När man inte har hjälmen på sig tänkte jag att den här kunde vara jättebra. Och den här kostade 49 kronor. Jag köpte även tre par med lösögonfransar från Kiss. För de hade inte de här Ardell Wispies som jag älskar tyvärr. De hade inte det förra gången heller. Men gången där innan hade de dem. Och ja, det var jättesynd att de inte hade dem. För då hade jag köpt dem för det är mina favoriter. Men jag hittade tre andra som jag tyckte var fina. Från Kiss då. Och de här kostade 30 kronor styck. Så det tycker jag är jättebra för ett par väldigt bra lösögonfransar. Jag köpte först de här som är Diva 01. Tyckte de var jättefina. Jag köpte även Au Natural 02 som jag har haft innan och köpt flera gånger. Tyckte de är jättefina. Och sen det sista paret har jag aldrig provat innan. Och det är Paparazzi 02. De är väldigt så här dramatiska. Så det ska bli kul att använda de här. Sen köpte jag mitt favorit topcoat. Och det här kom från Sechevit. Och det jag har nu hållit på att ta slut. Och alltså om inte jag hade haft det här, vet inte om jag hade målat naglarna. För alltså, det här är så sjukt bra. Det är så att det håller så himla länge. Och det är snabbtorkande. Så det är skitbra är det här. Och det här kostade 90 kronor. Jag köpte även två superfina nagellack. Och de här kommer båda från China Glaze. Och det ena är en superfin liten babyrosa typ. I färgen Fresh Princess. Tyckte de var jättefin. Och det är nummer 1479 om ni någonsin undrar det. Och det andra är lite mer gråbrunt typ. Tyckte det var superfint i färgen Dope Taupe. Superfin. Och China Glaze nagellack kostar 49 kronor styck. Sen köpte jag även min favoritdeodorant från Garnier. Det är deras Auto Dry Ultimate Protection. Tycker jag är superbra, den luktar jättegott också. Den här kostar 15 kronor. Och nu hittade jag även en till grej som jag fick av min farmor. Och det var en sån här reflex. Sådär. Jättebra att ha typ här på landet. Den är väldigt mörkt och så. Så den är jättebra att ha. Och den här vet jag inte vad den kostar. Sen köpte jag även en aloe vera. För aloe vera är en av mina favoritdrycker. Jag tycker de är så himla goda. Och de här är billigare på Ullared än vad de är i butik. Jag tror de kostar typ runt 13-14 kronor. Och mango är min favoritsmak. Så jag köpte självklart den. Ja, superbra. Sen köpte jag även Gunrys tops. För jag tycker de är väldigt, väldigt bra. 500 stycken för 6,95 tycker jag är jättebra. Sen köpte jag även två av mina favoritchokladkakor. Och först så köpte jag Marabos helnöt. Och alltså, om ni inte har smakat den här måste ni göra det. För den är så himla god. Och den här kostar 15 kronor. Sen köpte jag min andra favorit. Och det här är Marabos creamy biscuit. Och alltså den här är så sjukt god. Jag älskar verkligen den här. Och den här kostar 19 kronor. Sen köpte jag ett nytt iPhone-skal och det här är likadant som det jag köpte förra gången fast ett annat mönster och det är från Ideal of Sweden och de har ändrat till logga så innan stod det bara med vit text här nere och nu är den
fin liten guldig remsa. Och jag tycker det är så himla snyggt och stilrent. Och det är så här lite blått marmor typ. Jag tycker det är så, så himla fint. Och jag älskar det här och det kostar 99 kronor. Och det jag älskar med det här är att det är sån här magnetskal. Så jag kan använda det här till min... till mitt plånboksfodral och jag älskar verkligen det. Så jag rekommenderar verkligen sånt här plånboksskal för de är så, så himla bra. Och sen det sista jag köpte var en ny mascara för mina håller på att ta slut. Det är Insane Volume Lash Styler Fanned Out Effect från Isadora. Och det var faktiskt väldigt länge sedan jag provade en mascara från Isadora. Det har jag inte gjort så många gånger, men jag har hört att den här ska vara jättebra. Så jag hoppas verkligen det, och den här kostade 129 kronor. Så det var då den här videon och jag hoppas verkligen att ni gillade den. Så hörs vi nästa video igen. Hejdå! Let me roam your body freely. No inhibition, no fear. How deep is your love? Is it like the ocean?